lovely. Den är ju jättebra, gumman. Man ser ju att vi är en riktigt lycklig familj. Det ser ut som Teletubbsar. Den här filmen kan ju inte lämna in. Det finns ingen konflikt, inget drama, ingen action. Vill du ha lite action, Siran? Då kan du filma när du jagar mig ju. Det är ju helt sjukt. Jag tänker inte jaga dig. Jo, det tror jag nog. Jag har hängt på alla dina trosor i vinbärsbusken. Vad fan? Åh! Jag tror bara han inbillade sig. Han dagdrömmer ju hela tiden. Han pussar sig själv. Sofie, han är vår vän. Jo, som har fått oss leta efter en mystisk puss.